Nu? Men det får bara bli den här att jag spelar in så jag får... Men är den här? Du, kan du ha en torno? Ja, men lugn. Eller har du inte bilder bra? Nobody gets hurt. Nobody. Bättre då, eller? Ja. Du har inte bettat. Nej, vänta, förlåt. Nu har jag bettat. Ja, bra. Jag bettar under också. Jag bettar som dig. Bettar du på mig? Nej, jag bettar 100 dollar. Det var en liten trång väg. Hej, du får inte köra den. Nej, jag har bara en lång. Nej, jag orkar inte byta mer. Fan, sicken. Det får bara bli den här videon sen blir... Sen lägger jag ner. Varför stänger jag av PS4 eller lägger ner? Jag kommer inte stänga av PS4. Att... Du får stänga av utställning. Ja. Ja, det var allt för den här videon, så tumme upp, gilla och kommentera, så hej då!